Härnösand! Idag ska vi köra er stad på GeoGuessr. Jag är taggad. Jag har haft det där uppskriven ganska länge, så det känns som att det är hög tid att spela in. Härnösand. Lite fort bara innan vi börjar vill jag fråga om ni kan prenumerera, för att jag behöver prenumeranter. Det har jag aldrig behövt förut. Nu behöver jag det. Så prenumerera om du inte har det, för att det kan vara väldigt bra. Alltså bara för det är väldigt bra för mig och för dig. Då får du upp videosarna i din prenumerationslåda. Kling. Vi hoppar rakt in. Nu kör vi. Och där är vi då i Härnösand. Fan, vilken hemsk start. Det är direkt. Alltså, vad fan, det här vill man ju inte se. Volvo tanka. Det här var fan ett riktigt äckligt ställe att parkera. Ja, okej. Okay. Nice. Jag tänker så här. Man ska inte lägga alla sina pengar i en bild. Alla ägg i samma... Nej. Jag vet inte vad jag försöker säga. Jag försöker bara säga, bara för att det var en dålig start behöver inte betyda att hela staden är otroligt onajs. Så att vi ska gå runt här lite och se. Vi har folk som cyklar. Mm. Har vi också här i Stockholm. Men vi har folk som cyklar här. Mm. Det ser väldigt trevligt ut. Men jag tror också att det är för att jag har lite saknad för sommaren. Och här var det väldigt somrigt. Förutom att det är väldigt dålig kvalitet nu. Ni ser ju, det är liksom en vårdag på gång mot sommar. Det är i för sig vår nu också. Men det är ju väldigt tidig vår. Men ja, eller det kanske inte ens är vår. Jag vet inte, när blir det vår? Oj! Okej, det här... Oj, vänta. Det här kanske jag borde veta egentligen. 20 mars. Okej, det är vinter. Det är vinter, förlåt. Okej, då ska vi se här. Vi har ju typ... Det ser lite ut som en motorväg här. E4. Ska vi kolla lite snabbt vad vi är ens? Okej, vi är lite ovanför Sundsvall. Örnsköldsvik. Ja, mm. Då måste jag väl ändå ha åkt igenom Härnösand med tåget. Eller? Jag tänker mig det. Jag är inte säker hur tåget går. Men det måste väl ändå gå så här. Vänta lite här. Ja, det kommer vara lite blurrat här för att jag vill inte visa exakt vad jag har varit. Men det här var 2 veckor sedan. Eller 27 januari. Okej, det var ett tag sedan. Men det är ändå ganska nyligen. Titta, jag har faktiskt åkt förbi där bara 3 veckor sedan. Intressant. Visserligen var klockan antagligen väldigt sent. Men i alla fall, jag har varit där. Typ. Jag kan ju inte säga wow, vilken plats. Jag tror stenhårt på att hoppa ner här på motorvägen för att... Då kan man direkt hitta något bra skylt. Här står det då 239. Och om det är någonting jag har lärt mig från GeoGuessr så är det att man kan se 239. Borde vi väl ändå vara typ här kanske. Där är tanka. Och då måste ju snöhögen vara här kanske. Då kan vi gå tillbaka till start direkt. Vi måste ju vara typ där va. För där är ju svängen. Vi trycker där. Känns lite läskigt. Oj! Undrar om de har kollat på mina videos. Vad ska jag nu göra emellan? De har ju tagit min grej med fyrverkerier och konfetti. Ja, då får vi bara gå vidare till nästa runda. Utan någonting. Vi ska bara, det är bara, vi går bara vidare utan någon. Ja. Nästa runda här då. Vi är i Näs. Sundsvall. Blommor. Alsacia. Hospilo. Ja, nej. Jag kan inte läsa det där. Men hospilos någonting. Någonting sånt där. Hospilos. Jag tänker att vi bara kollar igenom lite här i staden. Hospilos. Eller vad stod det? Hospitalisgatan eller något. Holm. Nej, det är definitivt H-O-S. Det känns ju väldigt centralt. Eller i alla fall relativt centralt. Hospitalsgatan. Titta! Titta! Okej. Okay. Oj, den går ju ner till vattnet. Jag såg inte ens det. Fagert, vackert. Okej, okay, och sen är vi typ där va? För att där har vi Assisia blommor. Så tillbaka till start här då. Och så ska vi bara dubbelkolla att vi verkligen var där. Ja, men det var vi. Och vi är på den sidan. Vi gissar! Boom! Snyggt! Och igen, jag blir fortfarande lika chockad av de där fyrverkerierna. Skitsnygga! Bra jobbat, GeoGuessr. Jag är inte alls bitter här. Nej, faktiskt inte. Jag är glad att jag blev verifierad på GeoGuessr. Så att, no hard feelings, GeoGuessr. Däremot skulle jag vilja att ni lägger en stor jävla banner på första sidan där det står Douglas Cooper är bäst. Okej, okay, vi går vidare till nästa runda. Nu kör vi.
Och här är vi framför en liten Volvo här. Ooh, jävlar vad låg Volvon var. Eller? Känns som att det är världens minsta bil. Roligt nog har jag nog ägt en liknande bil till det där. Eller? Kanske. Jag är osäker. Kanske att den var lite nyare och den var inte röd. Den var mörkblå. Ja, det var inte exakt den där. Det var nog liknande. Alltså för väldigt länge sedan, när jag var 5 år. Då ägde jag en sån bil. Oh, close call. Det var typ den där färgen. Faktiskt. Det där kan inte vara samma bil, va? Det är en annan färg. What the fuck? Det ser verkligen ut som någon så här reklam för något försäkringsbolag. Fast det skulle ju då vara i videoformat. Och så bara, precis innan kraschen så klipper de och bara, vill du slippa kostnader för detta? Och så hör man sig i bakgrunden och då är det här försäkringsbolaget perfekt för dig. Det är väl så de gör. Typ att det är någon som backar. Det finns någon reklam där det är någon som backar. Och så klipper de. Oj! Här var det snö. Ja. Vi måste ju hitta någonting som skulle kunna hjälpa här. Det känns som ett tema är ju att vi alltid är antingen nära en motorväg eller nära tågstationen. Det här måste ju vara centralstationen, va? Det kan inte finnas fler än en station. Eller? Ibland finns det ju så här söder och öster. Men jag tror att Härnösand är ganska litet. Här skulle ju kunna vara något. Eller att vi är här, tror jag faktiskt. Nu när jag kollar lite längre. Där är väl den där... Nu, jag tror faktiskt att vi kan gå tillbaka till start, konstigt nog. Och så kan vi gå upp här lite på vägen. Och så ska vi se. Vad står det här? Kaptengatan. Mm, där är vi då. Snyggt. Bra. Då så. Då ska vi bara hitta exakt var. Och det kan faktiskt bli lite svårt för att jag såg nu att det här var inte helt utplacerat. Liksom parkeringsgrejen är ju inte där. Men jag tror att vi skulle kunna säga att vi är där, va? För vi är lite längre upp på gatan än ner. Jag tror att vi gissar på det där. Kan jag få en lång trumvirvel? Jag ska bara fortsätta. Kom igen. Okej, okay, nu då. Ooh. 5000 poäng, 12 meter, fyrverkeri. Fyrverkeri, dubbelt upp. Det var jävligt långt bort i och för sig. Men jag tycker ändå att det, för att det fanns inga liksom hints, tycker jag att jag kan få ett fyrverkeri i mitt öra. Vi går vidare till nästa runda. Aj då. Det här var inte bra. Oj då. Det här är inte bra. Däremot det där kan ju i och för sig hjälpa. Hoppas jag. Kanske att det där kan hjälpa. Ja, det blir svårt det här. För att vi är liksom på en äng. Vad har vi här av vatten? Snyggt. Det kan hjälpa. Vi zoomar in då på en gång. Jag vill bara se. Jag fattar ju att det är lite crazy att zooma in på det. Men nej, det kanske det inte var. Det kanske är där. Ärligt talat. Alltså jag är lite sugen på att bara köra. Bara för att det är lite kul. För vi har ju massa hus här, va? Svänger den här också? Ja, men det gör den. Det vore kul om det är rätt. Att jag liksom fick det så där lätt. Ooh, okej. Okay. Jo. Hörrni, nu kör vi. Vi gör det. Typ där kanske. Vi gissar. 6 meter. Alltså ja. Om någonting så borde den där få ett fyrverkeri. Så att för att den förra fick 1 så kör vi 2. En på vardera sida om mig. Boom. Där har vi det. Jäklar. Det där var bra jobbat. Kolla här. Titta här. 6 meter. Jag vet. Det var ju ganska lätt för att vi hade vattnet. Men det är ändå. Vi går vidare till sista rundan. Hade ni kunnat klara alla de här rundorna, kommentera ner i kommentarerna och gilla medan ni ändå är där. Alltså jag försöker göra lite såna här grejer. Jag vet inte, jag tror inte att det hjälper. Men om jag ser ett significant amount mer visningar bara på grund av att jag sa det där, då kommer jag fortsätta. Vi går vidare. Wow. Det här känns som något så här kungligt slott. Ja. Eller en skola kanske. Jag vill bara se. Ser vi något så här crazy kingly castle? Okej. Det känns som att vi borde kolla lite mer innan vi zoomar in. Jag bara tänkte om det fanns något så här väldigt obvious att det skulle vara. Typ i så här Uppsala, där har de ju den där rosa byggnaden som är väldigt obvious om man kollar på kartan. Rosenbäcks allén. Jag tänker kolla här någonstans för att det kändes lite som det här området. Vänta, Brännavägen. Titta här, Brännavägen. Okej. Och sen måste vi hitta Rosenbäcks allén. Den är ju där. Riksarkivet, kan det vara det vi kollar på? Det där måste ju vara Riksarkivet då. Snyggt! Vilken cool byggnad, alltså verkligen. Riksarkivet, vad har de? Arkiv. Okej, då ska vi se. Då kanske vi är där då. För där är det ju en väg som går. Jo, och jag tänker att det där huset, det måste ju vara det där huset typ. Jo,
Vi gissar på det där. Boom, 1 meter, bästa rundan hittills tror jag. Och där har vi också fått 25 000. Oj, det var fyrverkeri här också. 25 000 fick vi i Härnösand. Jag är så taggad på att jag har fått spela Härnösand. Det känns otroligt. Har ni någon plats ni vill se i GeoGuessr, kommentera. Och det måste vara en plats som jag inte har spelat än. Jag kommer börja spela lite platser jag har kört redan, men för väldigt länge sedan, som är stället jag vill köra igen. Så att look out for that. Bli medlemmar om ni vill. Jag ska försöka lägga upp lite där också. Så ses vi i nästa video. Hej, hej.